Sveriges ledare har avslöjats bryta mot sina egna krisregler. Ändå är detta missförhållande bara ett symptom på ändå allvarligare underliggande problem. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Under den gångna veckan har avslöjandena om det svenska ledarskapets brott mot sina egna pandemiregler stått som spön i backen. Hur kan Sveriges ledarskap så flagrant bryta mot sina egna regler? Varför fungerar den svenska förvaltningen så mycket sämre än i våra nordiska grannländer? Och vad blir konsekvenserna av att svenskarnas förtroende för staten sannolikt nu är på upphällningen? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Ett turbulent år ligger framför oss, och om du vill att jag ska fortsätta utveckla mina aktuella videokrönikor varenda vecka är det till stor hjälp om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Denna kanal är endast möjlig tack vare era generösa donationer, så ett stort tack till de av er som bidrar. Är du ny här på kanalen, välkommen! Prenumerera gärna här nedanför, men se också till att skriva upp dig på mitt veckobrev, så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer, vilket jag gör med heder och pliktkänsla varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om pandemi, tragedi och hyckleri. Häng med! Alla djur är jämlika, men några djur är mer jämlika än andra. Med denna kärnfulla mening sammanfattade författaren George Orwell i sin klassiska bok Djurfarmen från 1945 hur makt korrumperar och slutligen leder till samhällets förfall. I decree that this farm will now devote itself to the making of weapons, to the building of walls. Det pågående svenska coronahaveriet blottlägger allt mer av den svenska förvaltningens oförmåga att utföra verkliga uppgifter. Men de senaste dagarnas avslöjanden rörande hur rikets politiska ledarskap återkommande bryter mot sina egna krisrekommendationer gör det oklart om situationen nu bör betraktas som en akut tragedi eller som en dålig fars. Vet ni vad det är för likhet förresten mellan stockholmare och spermier? Jo, det finns en jävla massa av dem, men det är inte många det blir folk av. Det verkliga, underliggande problemet är dock större än enskilda makthavares arrogans, snedsteg och usla beslut. För den övergripande Sverigebild som coronakrisen obarmhärtigt nu avslöjar visar på ett systemiskt förfall som resultat av institutionaliserad inkompetens och bristfälligt ledarskap. Där Orwells bok Djurfarmen skildrar hur förverkligandet av en kollektivistisk utopi hastigt förfaller till en individuell dystopi på grund av skrupellöst och korrupt ledarskap, skildrar det svenska samhällets förfall ingen illvilja alls, utan bara resultatet av decennier av kortsiktig, politiskt opportun aningslöshet. Sveriges svaga möjligheter till ansvarsutkrävande av tjänstemän har skapat en destruktiv incitamentstruktur där de politiker som ägnar sig åt ideologiskt opportun symbolpolitik kan göra karriär, medan de som pekar på obekväma och verkliga problem upplevs som politiskt besvärliga och ofta sorteras bort. Att styra och på olika sätt utveckla stora organisationer kräver inte bara ett ledarskap med kapacitet att snabbt skaffa sig en dynamisk överblick över hela verksamheten och kompetens att relatera dessa processer till förverkligandet av långsiktiga och relevanta mål. Det kräver även förmågan att vinna medarbetarnas långsiktiga förtroende för de mål man ämnar förverkliga. This right here is the land of opportunity. Stratton Oakmont is America. Ett ledarskap som konsekvent gör opportuna och kortsiktiga ingrepp i en stor organisation tenderar inte bara att försämra denna organisations funktion, det leder även till att organisationen gradvis förlorar sin kompetenta personal.
till förmån för anställda som tolererar ett kortsiktigt, publikfriande och ryckigt ledarskap. Priset man betalar för detta är organisatoriskt, kompetensmässigt och funktionellt förfall. Denna destruktiva spiral, där ideologisk opportunism belönas med ökade anslag allt medan förvaltningen fungerar allt sämre, exemplifieras i allt från kriminal-, migrations- och skolpolitik, men har så länge dolts bakom Potemkin-kulisser av friserad statistik, storvulna fraser och ändå mer verkningslös symbolpolitik, att ingen längre minns hur förvaltningen faktiskt är tänkt att fungera när det gäller på riktigt. Men inte heller detta har skett av illvilja eller med uppsåt, utan är en konsekvens av en ansvarsbefriad politisk kultur där alla medverkande lekt hela havet stormar med ansvarsbördan och hoppat runt mellan maktens stolar under förhoppningen att helt enkelt inte vara där den mandatperiod då musiken slutligen upphör. Men den tiden är nu kommen. Pandemikrisen har nu slutligt blåst omkull de sista Potemkin-kulisser som upprätthållit illusionen om den kompetenta och välskötta svenska statsförvaltningen. Vår beredskap är god. Och har istället blottlagt att Moder Svea inte bara är naken, utan även hur ohämmat hennes ämbetsmän pillar på hennes viktigaste funktioner. Under hela 2020 har regeringen och dess myndigheter växlat mellan att bagatellisera pandemin och att försöka dölja den svenska beredskapens usla skick. Allt medan man återkommande försökte vältra över en så stor del av ansvaret som möjligt på medborgarna själva. Tillsammans, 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 tillsammans. Gemensamt ansvar, delat ansvar, ett gemensamt mål. Men i pandemikrisens obevekliga storm står nu Sveriges ledarskap naket och till allmänt beskådande, utan vare sig kulisser, spinn eller ens fraser att skyla sig med. Det är en beklämmande syn. I'm really sorry. Regeringen har under månader hamrat hem stränga förmaningar till Sveriges folk rörande hur de som goda medborgare förväntas ta sitt ansvar för pandemins bekämpande. Det är exempelvis för många människor som vistas och trängs på större handelsplatser, köpcentra, varuhus med mera, trots starka rekommendationer att avstå från det. Under hösten har för många slarvat med att följa råd och rekommendationer. Alla måste göra mer, och det är på dig och mig det beror. Alla saker som du skulle vilja göra men inte är nödvändiga, ställ in, boka av, skjut upp. Nu gör vi det här, tillsammans, för Sverige. På ett par korta dagar rullar sedan nyheten ut att statsminister Stefan Löfven, justitieminister Morgan Johansson, finansminister Magdalena Andersson och den evige Dan Eliasson alla brutit mot de rekommendationer man själv uppställt. Coronapandemin beskrivs som den kanske största krisen under vår livstid och vi befinner oss just nu i ett kritiskt skede. Fortsatt hög smittspridning, en sjukvård under hård belastning och i det läget väljer alltså då den högsta ansvarige för landets centrala krismyndighet att åka på semester. Sedan våren när den här coronapandemin bröt ut så har ju budskapet från myndigheter, från regeringen hela tiden varit att man ska försöka undvika icke nödvändiga resor, att man ska tänka sig noga för innan man gör den här typen av resor. Detta är faktiskt inget ledarskap alls. Föreställ dig en VD för ett krisdrabbat bolag som tvingas göra smärtsamma nedskärningar i hela organisationen och som samtidigt höjer sin egen lön. Some of you will lose your jobs, yeah. The good news is I've been promoted. So every cloud. Föreställ dig en general som uppmanar sina trupper till självuppoffrande mod inför ett slag om nationens frihet och som sedan själv gömmer sig i en bunker tillsammans med sin massös. Föreställ dig politiska ledare som manar folk att hålla sig inlåsta och sedan själva shoppar, åker skidor och flyger på solsemester. Sola, bada och ha kul med Sundtip över jul.
Lägg till detta faktum att man återkommande och i skarpa ordalag själv moraliskt attackerat meningsmotståndare för samma förseelser som man själv begått. Det skickar ju en signal till alla de svenskar runt om i hela landet som har inskränkt sina liv ganska så ordentligt i och med coronapandemin. Och det minsta man kan begära från oss som tillhör på något sätt ett politiskt ledarskap är ju kanske att vi föregår med gott exempel. Men också för de signaler som det sänder ut till omvärlden och till allmänheten. Då är det oerhört viktigt tycker jag att man visar gott omdöme och även i det här läget fortsätter att hålla på de regler som finns. Vår justitieminister har själv redan uttryckt exakt vad denna typ av beteende kallas. Allt detta är så flagrant tondövt i sin arrogans att det i somliga länder sannolikt hade lett till revolution. För detta visar nämligen att rikets ledare ställer sig själva över den strategi man ålägger sitt folk att följa. Och detta kan mycket väl vara droppen som får det djupt egalitära svenska folkets bägare att slutligen rinna över. Flera hundra år av relativ fred och stabil kompetent förvaltning har fostrat svenskarna i djup auktoritetstro, lydighet och lojalitet i utbyte mot vilket de skänkts en exceptionalistisk självbild och upplevelsen av att vara världens främsta land. Greatest country on the planet. Detta förklarar det Stockholmssyndrom som präglat den allmänna svenska opinionen under större delen av pandemin. Där folket pyntat sina julgranar med ansvariga myndighetspersoner och lojalt attackerat alla som ifrågasatt den unika svenska strategin. Trots att vi samtidigt haft över 10 gånger fler döda per capita än vårt grannland Norge. Denna tillit till statsmakten är på många sätt behjärtansvärd, men det är samtidigt också denna aningslösa lojalitet som möjliggjort den svenska förvaltningens förfall, eftersom all kritik kollektivt har avfärdats som illvillig alarmism. Tre auktoritetsmässigt dräpande slag har nu i hastig följd utdelats mot den svenska tilliten till staten. Först genom att rikets folkkäre monark tog bladet från munnen och fastslog att Sverige misslyckats. Och att det är fruktansvärt att så många har dött. Jag anser att vi har misslyckats. Vi är ändå det är stort antal som har avlidit helt enkelt och det är ju fruktansvärt. Sedan genom att den oberoende coronakommissionen rakryggat la ansvaret för Sveriges höga dödstal på regeringen. Beslut och åtgärder som fattats under våren för att möta pandemin som vi bedömer har varit sena och i vissa fall otillräckliga. Regeringen styr riket och därför vilar det yttersta ansvaret på denna regering och tidigare regeringar som har känt till de här bristerna. Och slutligen, genom att landets ledare nu avslöjats inte följa de regler man själv ålagt sitt folk. Det går inte att överskatta betydelsen av detta. För om det är något som svenskar med rätta avskyr så är det fusk och regelbrott. Hela den moderna svenska politiska historien kantas av karriärer som havererat just på grund av, ofta relativt obetydligt, fusk. 1995 avgick den socialdemokratiska politikern Mona Sahlin från sin post som vice statsminister efter att det framkommit att hon köpt Toblerone på statens kontokort. 1996 avgick den före detta förbundsordförande för kommunalarbetarförbundet Sigvard Marjasin från sin position som ordförande i Palmekommissionen efter att han anklagats för fusk med kvitton. År 2000 avgick den dåvarande socialdemokratiska justitieministern Laila Freivalds efter att hon gjort ett kontroversiellt köp av en allmännyttig hyresrätt på Kungsholmen i strid med regler hon själv röstat fram. 2006 tog den socialdemokratiska politikern Lars Danielsson time-out efter att uppgifter han lämnat ut till Tsunami-katastrofkommissionen visat sig inte stämma. År 2011 avgick den dåvarande socialdemokratiska partiledaren Håkan Juholt bland annat efter anklagelser om bostadsbidragsfusk.
Syftet här är inte att anklaga dessa personer för bristande moral, utan för att illustrera det obevekliga svenska rättsmedvetandet. Det är sannolikt inte heller så att den svenska politiska makten medvetet bryter mot dessa regler, eftersom man i allra högsta grad är medveten om hur sådant uppfattas. För även om det inte vore mer etiskt hade statsministern hur lätt som helst kunnat skydda sin symboliska roll som krisledare genom att helt enkelt skicka ut någon annan för att hämta upp hans klocka. Justitieministern hade mycket enkelt kunnat buda hem en julklapp med kurir. Och Dan Eliasson hade som generaldirektör för Myndigheten för samhällsskydd och beredskap kunnat inte åka till Kanarieöarna. Okej, det är som vanligt omöjligt att försvara just Dan Eliasson. Men som helhet manifesterar dessa ledares agerande det övergripande systemiska förfall som nu inte längre går att dölja. Man tänker sig inte för. Man förmår inte bättre. Man tror att misstag ännu går att dölja bakom administration, fraser och symbolpolitik. Men en pandemi låter sig inte döljas på samma sätt som usla skolresultat, gängkriminalitet och migrationskostnader. Smittspridningstalen har nämligen omedelbara konsekvenser och kan därför inte skylas över som brottsstatistik genom nya brottsrubriceringar och subjektiva trygghetsundersökningar. Och dödstalen går inte att bortförklara med socioekonomiska faktorer, ojämlikhet och beskyllningar om eventuellt patriarkalt förtryck. För detta är på riktigt. Bakom dödstalen finns riktiga människor. Barn, syskon, föräldrar, släktingar som direkt varseblir resultatet av Sveriges höga smittspridning. Av Sveriges anmärkningsvärda strategi. Av den svenska förvaltningens mångårigt etablerade oförmåga att hantera verkliga problem. När beredskapslagren visade sig stå tomma justerade man ner skyddskraven istället för att erkänna och åtgärda bristerna. SVT:s granskning har visat hur Arbetsmiljöverket både tonat ner och backat från sitt eget krav att det alltid skulle behövas både visir och munskydd i nära vård av covid-patienter. När Sverige visade sig sakna kapacitet att bedriva testning sa man att testning inte behövdes. Du önskar att du hade testat mig? Nej, det tror jag inte hade gjort någon skillnad. När den oåtgärdade bristen på både tester och skydd slutligen gav Sverige ett av världens högsta dödstal skyllde man på nyliberalismen. Den svenska politiken har under så många generationer nästan uteslutande ägnat sig åt frågor utan koppling till verkligheten. Som att få fler kvinnor att skriva artiklar på Wikipedia eller att ta fram kommunala ljudidentiteter. Att när det dammiga maskineri som styr statens verkliga kärnuppdrag rörande trygghet och krisberedskap motvilligt faktiskt behöver användas, då finner man att kontrollerna har rostat och att spakarna inte längre lyder kommando. Our controls are dead. Ansvaret för denna praktiska atrofi ligger inte endast på den nuvarande regeringen, och läget skulle knappast vara speciellt mycket bättre under en annan regering heller, eftersom förfallet är systemiskt och orsakat av många generationer politiker. Dessa har tagit den en gång robusta svenska förvaltningen så för given att de under decennier misshandlat den med funktionshämmande moraliska övertygelser och naiv idealism, helt utan aning om hur förvaltningsmaskineriet vare sig fungerar eller hur det eventuellt kan repareras efter att det körts i botten. I didn't break it. Först nu, när förvaltningens inkapacitet under pandemikrisen kan mätas i människoliv, exponeras slutligen dessa makabra brister på ett sätt som ser ut att skapa både ett erkännande av och en opinion mot det svenska förfallet. Till dig som är arg, besviken och missnöjd med denna utveckling vill jag här därför ge 3 personliga råd. 1. Acceptera inte krav på mer makt. Socialdemokrater kommer att beskylla borgerligheten i allmänhet och nyliberalismen i synnerhet för allt de plötsligt nu säger sig vilja korrigera. Och detta kommer de att vilja göra genom att utöka sin egen makt och genom att höja skatten. Detta
är förutsägbart nonsens. Acceptera inte heller en slentrianmässig borgerlig förklaring som beskyller den sittande regeringen för alla problem under förevändningen att allt skulle vara bättre om de själva finge regera genom utökad makt och hårdare tag. Detta är likaledes nonsens. Skillnaden för Sveriges djupgående förvaltningsmässiga kris hade varit marginell, oavsett vem som för tillfället suttit på regeringsmakten. Politiker behöver varken mer makt eller mer pengar. De behöver lära sig prioritera och att ta konkret ansvar. 2. Kräv fokus på statens kärnuppdrag. Svensk politik har redan exceptionellt mycket inflytande över hur medborgarna lever sina liv, och svenskar betalar redan en av världens absolut högsta skatter. När politiker använder pandemin som förevändning för att kräva mer pengar och mer makt, Ändå ser vi behov av fler verktyg. Be dem då istället att prioritera. Avveckla alla moraliska pekpinneprojekt, allt stöd till religiösa föreningar och alla bedrägeriutsatta bidragsprogram. Överför istället dessa resurser till statens verkliga uppdrag. Håll gränsen, skydda medborgarna, upprätthåll ordningen. I övrigt klarar sig nog svensken alldeles utmärkt även utan ett nationellt genussekretariat. Den politiker som inte erkänner behovet av dessa åtgärder kan inte lösa förvaltningens problem. 3. Utkräv ansvar. Kräv ett återinförande av tjänstemannaansvaret. De överträdelser och den inkompetens som nu uppvisas legitimerar mycket hård kritik och fordrar ansvarsutkrävande. Att acceptera fler otydliga politiska floskler av typen “vi ska bygga Sverige tillsammans” eller “vi ska knäcka gängen” eller vad som helst med orden socioekonomiska faktorer är att acceptera mer av samma sak som vi redan har och därför fortsatt förfall. Kräv istället konkretion. Exakt vad tänker ni göra? Exakt hur ska skattemedlen omprioriteras? Exakt på vilket sätt ska myndigheterna bli effektivare, bättre rustade och mer kompetenta? För om det finns ett ansvar som vi medborgare omedelbart kan ta, så är det att utnyttja den stora tragedi som nu utspelar sig för att göra någonting gott. Att slutligen utkräva verklig förändring av hur Sveriges förvaltning fungerar. Tycker du det är viktigt att ledare föregår med gott exempel och inte bryter mot sina egna regler? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av förvaltningens förfall? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och även jag gör misstag, men jag anstränger mig för att leva som jag lär. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.